Agneta Lilja, etnolog och vår första gäst. Välkommen. Tack. Du är för allt det här med pumpor, kanelbullar, julklappar. Gärna att vi firar allting samtidigt, eller hur? Ja, det är väl att ta i kanske. Man får acceptera att det finns. Mm. Att det finns människor som tycker att det är viktigt. Vi lever i en tid då en stark ritualisering. Mm. Så vi söker oss till varandra. Vi hittar på fester mycket för att få träffa andra. Men att vi handlar tillsammans? Man handlar också tillsammans. Men när man ger sig in i ett köpcentrum så är det inte säkert att man är där i första hand eller endast för att konsumera. Mm. Utan jag ser det mer som att man träffas ungefär som när man samlas vid bybrunnen eller på torget. För att det finns andra funktioner med det här stället. Mm. Man träffar folk, man ser folk, man känner sig som delaktig i ett sammanhang. Mm. Men alla de här dagarna som vi tittar på nu, vad är det för påhitt? Vem kommer på alla? Det är olika aktörer som kommer på det här. Och det är alltså för att vi lever i en tid där man samlas ofta kring ett intresse. Mm. Mer än att man samlas för att man är från samma ställe eller är släkt eller någonting sånt. Mm. Så att en del av de här, de är ju väldigt små naturligtvis, men andra är väldigt stora, som kvinnodagen till exempel. Och min favorit är ju kanelbullens dag. Jag vet det. Ja. Men varför får de ett sånt genomslag då? De behövs. Människor tycker det är roligt att ha en egen dag och fira frimärket eller smultronpajen eller vad det kan vara för någonting. Och då har man en anledning att festa. Vi kan ses och vi kan fika eller vi kan göra någonting som hänger ihop med det här, va? Men det måste väl finnas andra sätt vi kan umgås på? Ja, det är klart att det gör, men det är alltid lite kul med lite guldkant på något sätt. Man kan få köpa den där kanelbullen som man gärna ville ha eftersom det är kanelbullens dag. Även om man kanske tycker att den är lite onödigt fettbildande eller någonting sånt där. Mm. Men varför får då vissa av de här dagarna större genomslag än andra? Varför är vi mer angelägna om kanelbullens existens än nationaldagens kanske? Ja, nationaldagen gillar vi ju inte alls. Den har ju ingen framgång. Därför att kanelbullen är ett sant demokratiskt val. Mm. Det är billigt och lättåtkommet och enkelt. Och det känner inga etniska eller religiösa gränser. Utan det är öppet för alla. Mm. Och jag tror att det är därför det är en sån succé. Mm. Men är vi inte lite lättlurade som går på alla de här dagarna? Nej, tycker jag inte alls. Vi går inte på alla de här dagarna. Utan vi väljer väldigt strikt faktiskt vad vi vill fira och vad vi inte bryr oss om. Ja. Så att det stämmer inte alls att alla deltar i det här. Andra tycker att det är väldigt viktigt. Ja. En sån sak som Halloween till exempel är en jättestor helg för de som har varit med under hela Halloweens historia i Sverige. Så att säga. Lika stort som julen, kanske större. Okay. Men andra kan ju bara strunta i dem. Jag firar inte Halloween. Nej. Jag känner ingen anledning. Men de är ju så många. Idag är ju närmare ett hundratal sådana här dagar i Sverige. Ja. Behöver vi så här många bullfester och köpfester? Det gör vi nog, för vi iakttar dem ju inte. Ja. Men jämför till exempel med alla helgondagar under den katolska tiden. Mm. De berörde ju inte alla människor, utan mest prästerskapet. Men vissa av dem var viktiga för hela befolkningen. Jag tycker det är en slags profan motsvarighet här i vår tid.